kring hela mig utanför. För att jag inte gjorde som de andra gjorde, men jag gjorde som de gjorde förr. Ursäkta om jag stör. Nu jobbar inte grannen ovanför, men tänt ringer ju polisen varenda gång. Hon säger det är jag som stör. Hon säger det är jag som stör. Ursäkta? 13 568 kronor. 13 000? 568 kronor. Det är vad det kostar att renovera den här väggen. För att du har vandaliserat den med att sätta upp propaganda om att ni ska ha bögfest. Har du problem med att vi är homosexuella? Kom inte med några anklagelser. Mina ögon är alla lika. Om ni vill bara syna ut att ni ska ha fest så hjälper jag mer än gärna till. Ja, det kommer gå så bra det här så. Mm. Vi ska äta lite mellis snart. Tänkte vi gå ut i sandlådan och leka sen. Okej, sandlådan. Du såg glasögonen där. Ja. För sist så fick Emily sand i ögonen. Ja. Det fixar jag. Försök att koppla av nu bara. Det går bra det här. Ska vi säga hej då då? Hej då. Hej då. Och ta inte någonting. Akta fingrarna. Ja. Och stoppa ni någonting i munnen så tvätta händerna först. Nästa vecka ska ni vaccineras. Ja. Hej då. Hallå, hallå allihopa! Lystring! Här kommer en extra... Men då ses vi om en stund till då. De mörka håret är skitcool. Jag vill att berätta för världen att det kommer ställas till med en bögfest i fastigheten här ikväll. Ingen nämnd, ingen glömd, men ni vet alla vilka det är. Eventuella klagomål tas emot i vaktmästeriet. Allvarligt alltså. Snart slut. Den där jävla idioten, han ger ju sig fan aldrig. Jag ska... Du ska ingenting. Låt honom vara. Du vet väl hur han är. Skulle du inte fixa eluttaget? Ja, du hörde meddelandet. Det kanske är bäst att du tar ungarna till ett säkert ställe innan det börjar dra in en massa rumpenisar här. Jag tror inte det är så farligt, Herman. Titta, barn. Här kommer pappa Ulf. Titta, han ska cykla till jobbet. Nej, det ska han inte. Det är en rörtång. Det ser vem som helst. Ja. Men vi låtsas att det här är pappa Ulf. Och det här? Det är en polygrip. Det ser vem fan som helst. Vi vill inte leka med de här, vi vill leka med riktiga dockor. Herman, kan du komma upp hit ett tag? Ja, nej, det går inte. Jag ska rulla ihop 38 meters trädgårdsslang här. Så, eller tror du att den rullar ihop sig själv? Jag tror att det är bäst att du kommer, det är ganska allvarligt. Allvarligt? Ja, det är väl hårfönen som har gått sönder någonting. Nagelfilen har gått av. Titta! Ja, jag tror du behöver en doktor, inte en vaktmästare. Jag tänker inte gå fram och röra den här. Herman, det är fel på den där väggkontakten. Proppen går hela tiden. Ramon har fått en jättestöt. Stå inte där och småprata, snälla. Ni ser till den där fascistlydan och fixa den här skiten nu. Snälla Herman, det är ett elfel. Ja, vi ska ha fest också. Vägfest. Jag kan aldrig nog så försiktig. Hej pappa. Hej gumman, vet du vad du har dina gamla dockor? Jag passar Schultz unga här, de vill leka med någonting. Jag ska kolla. Bra, kan inte du hjälpa mig med barnpassningen nu när mamma är borta? Alltså jag är jättebråttom. Var ska du då? Ut. Ut? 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 Vart? Hej då. Vad ska jag? Får ju aldrig något svar. Vi ska träffa Tilda och Freddy och Bogdan. Varför är Bogdan? Vad är det för huliganer? Det är några killar jag träffar på fejan. Fejan? Facebook. Facebook? Och det är allt du vet? Ja, Bogdan har en drake tatuerad i nacken också, det vet jag. Vad har du i väskan? Tildas föräldrar ville låna några flaskor vin så jag sa att de kunde det. Tildas föräldrar? Och det trodde jag går på. Får jag väskan? Sluta bråka! Ja, så där ja. Då var det klart. Sen ska det vara tyst och släckt efter klockan 22, 00 prick. Det är ju fest, människa! Nej, sorry, alltså, jag skulle gärna hjälpa till, men jag har precis haft en japanpress på Creatures of the Night som jag måste gå och hämta. Va?
kiss. Du får kissa sen. Vem har skräp här på gården? Herman, du måste vakta barnen. Vera har stuckit med massa okända killar här och en flaska vin. Va? En timme, Herman. Ja. Vad är det här? Dockor! Vi får aldrig leka med dockor. Nej. Är det PVC-plast i den? Exakt. Giftig PVC-plast i den där. Herman, vill du leka med oss? Ska jag leka med er? Ja. Ja. Snälla. Snälla. Ja, men då får du gå fort. Ja. Ja. Kom här. Jävla ungjävel. Hej, det här är Vera. Ja, hej, det är pappa. Jag just nu, men lämnat meddelande efter signalen. Välkomna till Taxi Stockholm. Ja, hej. Jag skulle ha en taxi till... just nu, men vi besvarar ditt samtal så fort vi kan. Ja, men kom, för fan, kom igen nu då, för fan! Taxi Stockholm, förlåt. Förlåt, ursäkta. Det här är Taxi Stockholms växel. Ja, jag skulle ha en taxi till Bruksgatan 25. Och vart vill ni åka? Ja, den ska till Tildas, eller till Tildas föräldrar på Solna. Solna. Samuelssons på Vårtgården. Hittar ingen Samuelsson på Vårtstigen. Ursäkta. Slog du dig? Där här hittar jag Filip och Ulrika Samuelsson på Vårtstigen 16 i Solna, stämmer det? Ett ögonblick. Hallå. Ja. Det stämmer, det är korrekt. Då kommer en bil om några minuter. Ja, tack så mycket. Tack. Hej. Nej. Så. Här förstår ni barn, här har vi de elaka. De kämpar för de onda som heter Arbetsgivarföreningen. Och här har vi Per Albin Hansson. Är han ond eller god? Om han är god. Han är världens godaste. Han är jättegod. Det är han som ser till att vi alla har en arbetslöshetsförsäkring. Kan han slåss? Skojar du med mig? Han kan ta börsmäklare och slipsnålar och strejkbrytare och såna jävla konsulter och annan löst pack och icke facket anslutna och bara klamma ihop i en liten säck och så hoppar han upp och så stampar han ihjäl dem aldrig på en gång. Han är odödlig den här. Odödlig. Nu barn, nu ska jag visa er hur jag lekte när jag var liten. Och är ni riktigt snälla, ja då ska ni få skjuta råttor med pilbågar. Nej men då ska vi sätta en pil i nacken på dem. Så det piper till och så blir det alldeles tyst. Skott i råttan. Men säg ingenting till mamma bara. Men kan vi inte se den där nya typ romantiska komedin med Ashton Kutcher? Ja, jo, den har jag velat se. Jag tänker inte se skriven. Nej, jag ska vi se då? Då ser vi. Hej Vera. Hej. Det ordnas med vinet. Ja, det gick bra. Hälsa Fredrik att jag köper tillbaka på måndag. Ja, men det ska jag. Men ni går upp till mig då. Och vi vill inte bli störda. Nej. Okej. Vad är en bögfest? Låt oss säga så här. Om den här plastkillen. Om han, vi kan kalla för Ramon. Om han då blir kär i en annan platskille, som vi kallar för Roger. Och de ska ha fest, då blir det bögfest. Men om en actionman blir kär i en annan actionman, vad händer då? Nej, vad gör du? Ta hit den. Det här är ju Per Albin Hansson. Fredrik då? Han där ryckte om sig och var lite snål. Jo. Men sen har de rätt så dyker han väl upp snart och ska få tårt för. Har Per Albin Hansson haft bögfest? Ja men lilla gumman, Per Albin Hansson. Det här är ju så långt ifrån en bög du kan komma. Per Albin, han hade till och med två kvinnor. Två familjer samtidigt. Det är bra jobbat det. Herman, nu har du gått en propp igen.
måste komma upp och hjälpa oss. Unga, kom. Ni får följa med mig här. Snabbt, kom igen, så går vi och tittar på de här kärringarna vill ha för sig. Och gnäller och bråkar. Oj, håller du på att lägga barnen? Ja. Var noga med att de borstar tänderna. 10 borstdrag på varje tand och på varje sida. Och så ska de ta sina kosttillskott. Det står en burk mitt val på köksbordet. Är det säkert att allt är som det ska? Fredrik? Hallå? Ja, hallå? Just ja. Precis, ja. Det var... Där, det är kondens. Vi hade precis samma sak hemma. Men det var fläkt. Det var ventilationen som hade... Men då vet du, kan ni ju fixa det vid tillfället. Fredrik, vad gör du här? Nej. Jaha, alltså nej. Jag ska lämna en grej till Vera bara. Så jag visste att hon var här. Så. Hur länge har du suttit bakom palmen? Det var inte länge. Och inte alls länge. Det var, jag visste att hon var. Jag såg att... Vänta Fredrik, är du orolig? Är orolig? Ser jag orolig ut? För Vera menar jag. Att hon och Tilde ska träffa 2 killar ikväll. Ja, du kan vara lugn Fredrik, vi är hemma och håller koll på dem. Och gud vad snällt att vi fick låna de här vinflaskorna förresten. Ja. Hur mycket ska du ha för dem? Nej, det där kan vi ta sen. Jag ska gå nu för jag har inte ätit på hela dagen. Så jag får... du kanske får stanna på en drink. Eller ska du iväg och gömma dig bakom en annan juckapalm? Ja, okej, okay, en liten våra gäster. Det kan vi ta. Gå ingenstans nu. Förlåt Ramon för det där med fascistslyna, men han kan vara en sån jävla surbög ibland, förstår du? Vad har du proppskåpet? Ja, här. Ja. Så. Ja, här ser det. Här förstår du. Tittar du in i ögat där och så bara... Så stoppar du in den här i håret här. Ja, och så bara drar du till så här tills det tar stopp. Ja! Herman, kan du inte stanna och festa lite mer? Nej. Vi är inte så farliga som du tror. Nej. Kom nu. Kom nu bara. Jag tror inte. Vi vill ha tårta. Jaha. Barnen vill ha tårta. Nej. Det är som nu när hon stack iväg med 3 flaskor vin. Jag ska bara lämna till Tillas föräldrar. Jag märker om jag skulle gå på det än, va? Vet man ju själv man är på i den där åldern och röjder. Inte jag då, men mina polare. Jag förstår att du blev orolig. Exakt, man blir orolig. Och då bröt du alltså in i huset? Ja, inbrott. Det var ju smart bjuda in honom på en drink. Nu är han inne på sin fjärde. Vad fan skulle jag göra här? Jag försökte bara få det att kännas lite mindre pinsamt för honom. Säg att vi ska äta så går han väl. Ja, då tror jag att middagen strax är klar så... Ah, trevligt! Ja, du kanske också vill äta lite med oss? Ja, för fan. Absolut. Gärna. Om du har en tallrik till. Fyrfallet gulleplött för dig. Jag säger gulleplött! Hej! Vi heter Sean. Magnus heter vi. Sean Magnus! Nu tar det väldigt lugnt här. Det är inte alls som ni tror. Men hur tänkte du då? Jag har bara varit här och bytt en propp. Var det du som gjorde det? Det var bra tycker jag. Jag förstår att jag varit lite förvirrad här, men lite propp är ingenting för en riktig karl. Nej, men där har du ju rätt hörni. Här har vi en riktig karl. Ja, nu tar vi det lugnt här, Så har jag sagt det i backarna. Jo då, nu är jag bra på saker och ting. Det var verkligen en jättegod gryta. Tack. Tar en halv dag att göra. Den påminner faktiskt om pastitsa där, en
en gryta gjord på nötkött som vi som äter hemma i Kroatien. Ja, gärna en liten skräpp alltså. Lite. Tack. Det räcker. Och vinet var gott? Mm, jättegott. Va? Jag tycker att man behöver släppa de här 150 kronors vinerna på systemet. Man känns det bara lurad. Smakar blir likadant med de här från 80 kronorna. I och för sig skulle man kunna tänka sig ett lite fylligare vin till sån här gryta. Kanske ett Amarone? Eller vad säger du, Fredrik? Martin. Ja, men gärna då ett rött vin. Det är kött i grytan. Så att, men fisk, då kan man absolut vitt. Men rött är kött. Kött är rött. Man vet inte att han ska hamna i klorna på några såna här kriminella element, eller hur? Självklart inte. Det är som min nu dotter, hon skulle träffa en kille hon träffade på Facebook. Enda hon vet är att han heter Bogdan. Han är drak i nacken. Ja, men allvar, hur fan kan man döpa sin unge till Bogdan? Sån jävla hundmat. Pappa, vad gör du här? Pappa, det här är Bogdan. Bogdan, det här är min pappa. Hej, Bogdan. Mamma, kommer vi vara hemma nästa helg? Ja, det såg helt för jävligt ut. Jag såg på en gång att Ramon hade kopplat fel. Han kan inte se skillnad på hane och hona. Ja, alltså, hane och hona inom det elektriska. Ja, det förstod vi. Mm, det är roligt du är, man. Du kan få bli min bitch. Vadå någonting? Bitch. Bitch. Vad är det någonting? Det är lite som... En personlig vaktmästare. Vaktmästare? Jajamän, it's a deal. Jajamän. Det är inga problem. Jodå, jag kan skruva, jag fy fan. Hej, har ni det roligt? Du. Bogdan. Pappa. Bogdan, du glömde det jag sa. Alltså, du är jättelik Harry Potter. Pappa. Han är lik Harry Potter. Han är, nej. Han försöker vara tuff som Harry Potter. Men innerst inne är han en liten Harry Potter-bonka. Pappa. Du har någon drake i nacken, får se det. Nej. Hörrni, nu ska vi byta låt. Ska ni höra på riktig musik. Lite riktigt. Nej. Hörni, jag måste bara säga att ja, det här det var den roligaste bögfest jag har varit på hela mitt liv. För att säga den första. Och sen vill jag tillkännage att jag har fått ett förtroendeuppdrag. Jag har nämligen blivit chans bitch. Det är engelska och betyder vaktmästare. Så tack alla underbara människor för att jag fick komma hit. Tack alla! Fredrik, jag tror att det är bäst att du går nu. Nej, hopp! Du ska betala mig för vinet. Så, nu är det kvitt. Hej då! Kvitt eller vitt? Gå nu. Det är nästan kvittrar i träden, va? Nu, jag kan gå själv. Trevligt att du kom, hej då! Vad jobbar du med? Lite. Jaha, du gräver ner bredbandskablar. Nej, på kontoret jobbar jag. Du bygger kontor, ja, och IT-företag. Det är riktiga grejer det. Ja, det finns det några fina än en kar i ett blåställ. Skulle du vara en uniform då, kanske? Ja, det är riktiga karar. Stora muskler som spelar och spänner. De blir varm i hela kroppen. Jajamän, det är fin folk. Det är rejäl folk. Det är det. Börjar du känna lite som jag, eller? Ja, så ja, absolut. Gå hem till dig. Här till mig? Ja. Ja, du, det är jättebra. Då kan jag visa dig min nya vinkelslip.
Det ska till riktiga grejen. Vilken slipare var hon ut? Det var jobbat. De är där uppe. Ja. Pappa! Men nu ska inte vi gå och lägga oss snart? Ja, är du redan trött? Ja, du gick upp klockan 5 i morse. Jag har en träbrist du kan få sova på där inne. Det går bra. Vet du vad? Nej. Jag tror att jag går tillbaka på festen igen. Du går till festen? Ja, det gör du rätt i. Gör det. Jag såg att de här rörstumparna och takplåtarna slänger jag ändå igång. Det är lika bra. Clear-headed and open-eyed with nothing left untried. Standing calmly at the crossroads, no desire to run. There's no hurry anymore when all is said and done. Standing calmly at the crossroads, no desire to run. There's no hurry anymore when all is said. Emily!